på dig. I detta avsnitt så ska du få ta och se vårat projekt Volvo PV. Det har vi inte visat innan. Och sedan så snackar jag lite odling. Så kika vidare nu så får ni se vad vi har grejat med. Vi har en gammal Volvo PV 544 från 1962 som behöver ganska så mycket kärlek kan man säga. David har tidigare slipat bort färgen, men då det gått ett tag har det blivit lite ytrost på som nu slipas bort med en trissa. Så puttas bilen in igen. Smidigt att ha den på 4 ledade hjul. Värmefläkt och presenning åker på plats för att öka temperaturen i plåten och bli av med fukt. Här torkas ytan av med tinner innan den ska målas. Då var det dags för 2-komponent epoxygrund. Färgsprutan funkar dock inget vidare till detta då den har alldeles för litet munstycke. Ja, vi får investera i en annan spruta till kommande målning framåt här nu. Värmefläkt och presenning åker på plats igen. Nu målas det med den riktiga färgen, alltså originalfärgen som det var på den här bilen. Och det är Volvo grafitgrå.
Innan PVn kunde målas så har David lagt väldigt många timmar på den redan. Tyvärr så har vi ju inte filmat detta. Men vi har tagit lite foton. Och dessa nu kommer att komma här efter att jag har slutat köta. Och då kommer du få se hur PVn har sett ut. Och vilket slitjobb som David har fått lägga ner på den här bilen. Så kika vidare så får ni se arbetet med bilen. David hade länge pratat om att han skulle vilja ha en PV. Och ja, han har ju kikat på många annonser. Men sen är det ju så, varför ska man göra det lätt för sig och köpa något färdigt? Den har en B18-motor, 4-växlad låda och 12-volt-system. Så den är ju riktigt modern. Den var i väldigt dåligt skick när vi köpte den. Då bilen påminner lite om Flintstones bil så har det behövt beställas hem en hel del plåtar. David har lagt väldigt många timmar på att byta ut rostig plåt till ny plåt. Ja, för att försöka vara lite positiv då så är det ju bra att få bort gamla dåliga lagningar också. Och få bättre ordning på det helt enkelt. Här är det alltså färdigsvetsat för ett tag framåt. Nu målas de nya plåtarna med 2 komponenter epoxy. Här är då den renoverade B18-motorn som vi har, som är redo att stoppas i. Ja, då är vi ju i våran köksträdgård. Den ser ju kanske inte jätteinspirerande ut nu i den här grådassiga vädret. Nu så här slutet på februari. Men det kommer ju komma en vår och en sommar och en höst. Och ja, man vill ju skörda massa gött. Så då vill det till också att få ner fröna, knölarna och sånt i jorden. Och jag tänker lite nu, funderar lite på vad det är för något vi ska odla. Då tänker jag ju, alltså potatis är ju ett sånt, det är ju ett måste. Det är ju liksom det viktigaste som vi odlar, känner vi. Sen vill man ju gärna ha morötter, lök, rödbetor, sallad och brytbönor. Det vill vi gärna ha. Det är nice. Ja, sen finns det ju så mycket annat också som man vill ha. Det är ju gurka och tomater och olika kryddor. Och så dill och ja, melon och physalis. Och, ja, vi får väl se vad det blir för något. Får vi göra. Eller hur? Det blir ju din första odlingssäsong. Vi ska väl kika här lite. Eller hur, just det. Då ska vi se. Som sagt, det ser inte jättepiffigt ut här. Man ser, sorkarna har ju haft fest i alla fall. Så de får vi ta och jobba på hårt med nu. Och jag har ju täckodlat ganska så mycket nu de senaste åren här. Och det tycker ju sorkarna är jättefestligt. Så jag funderar lite på hur jag ska göra i år. Om det blir täckodling eller hur det blir. Eller någon form av det. Blir någon liten blandform av det liksom. Så ja, vi ska väl se. Det ska väl räcka maten både till oss och till sorkarna och mördarsniglarna och hjortarna kanske. Eller hur, just det? Så vi får väl se.
Ja, vi har ju 8 stycken eltrådar här runt köksträdgården. För det är ju både hjortar och vildsvin som vill in där. Sen hjortarna har visserligen, de har ju faktiskt hoppat över. Men ja, vi kan ju få i alla fall något djur att stanna utanför i alla fall. Så det, så är det. Ja, nu sitter jag här inne då och ska ta och planera upp odlingen lite. Ja, det är ju ganska så tomt här på mitt papper än så länge. Jag har tagit in lite perenner här, lite bärbuskar. Så jag har min fina portfölj som jag har fått av ena svägerskan för ett gäng år sedan. Min fröportfölj. Så har vi lite fröer här borta med lite egna. Så ja, det kräver ju ändå lite planering det här. Man får tänka lite på växtföljden eller så. Sen tänker jag att alltså, så knussligt är det inte. Men lite vill det till att tänka till. Och ja, potatisen tar ju ganska så stor plats och vi vill ju ha mycket potatis. Vill att det ska räcka för hela familjen från ena säsongen till den andra liksom. Så ja. Sen är det allt annat gott man vill ha med. Vad har du för måsten du måste odla varje år? Eller är det något du vill tipsa om kanske? Någonting som man inte får missa att odla. Ja. Nej, jag ska väl spåna lite här och kladda lite. Så får vi se. Ja, lite har jag fått kladdat ner. Så får vi väl se. Jag brukar alltid ändra mig 17 gånger om också. Så vi får väl se hur det blir. Men en grundtanke finns där. Och det är det viktiga tänker jag. Så ja. Det blir nog väl sig. Tack så jättemycket för att du har tittat. Ha nu en riktigt fin vecka. Så syns vi nästa gång. Och glöm inte att trycka på den hype-knappen här nere. Det är någonting som gör att man ska kunna hamna på typ en topplista eller så. Så hjälp oss där med att trycka på den. Man kan trycka 3 gånger. Så testa gärna det. Ha det gott! Hej då!